Bengt Gomér, jobbar som scenograf och ljussättare med Rebecca. Och inledde det här samarbetet med Johannes och Per utifrån mina och det övriga teamets önskemål om att jobba med videoscenografi. Alltså att projicera rörliga bilder, grafiskt manipulerade bilder och kunna närma sig ett filmiskt uttryck på scenen som jag inte har erfarenhet av tidigare och inte i den här omfattningen någon av oss. Mapping är, kan man säga, att tänka bort ifrån den traditionella videobilden. Hur ser rummet ut och kunna stycka upp och bestämma vad som ska hända var och man vill att det ska vara någon tapet på någon vägg eller liksom rinna vatten på något sådär. Att det liksom, att man avancerar ljussättning. Liksom. Och sen jobbar vi med att lägga på miljöer. Så här. Vi bygger upp dem så här i datorn så ser ut så här som bara som en platt, liksom, som en bild så här, som vi bygger upp. Som sedan då i modellen får sitt eget djup. Som faller in så att det blir som ett rum. Och då kan man till exempel playa här då så har vi, kan vi se, kommer flyga lite fåglar längst bak. Vi gör bara för att liksom lägga en sån känsla av att det här händer någonting, det är video och det är inte bara sån plattscenografi. Och vi även lite, ja, här ser vi då till exempel när det kommer, det är en vas som går i kras. Så när skådespelarna då kastar den här vasen i marken så förstärker vi det med att spela på skärvor över hela scenografin. Upphovsmännen har tittat väldigt mycket på filmen när de har skapat musikalen. Och det gör att det är väldigt snabba förflyttningar och tydliga klipp i grundmaterialet som vi jobbar med. Och då kan vi med den här filmtekniken jobba som en filmklippare. Det vill säga att vi kan byta miljö mitt under pågående scen genom att lägga ljudet lite före bildklippet. Och så helt plötsligt behöver vi inte ta ansvar för var skådespelarna befinner sig på scenen. Utan vi kan klippa in den miljö vi behagar att de ska befinna sig i. Och på så sätt så är det med en otrolig lätthet, tekniskt komplicerat, men med en otrolig visuell lätthet som vi kan ta oss vidare i den här filmiska berättelsen.